frågeställningarna som ni fick utskickade. Som jag hoppas att ni har funderat lite över sen ni fick dem i förra veckan. Och nu tänkte jag att vi gör så här, att ni som inte har varit på scen förut får företräde nu. Och dels berätta vem ni är lite bättre än vad jag gjorde nu då. Och man behöver inte svara på alla de här frågorna, men någon sorts resonemang utifrån dem och utifrån den organisation och position som ni befinner er i. Sen kommer vi inte hinna så mycket mer, att vi hinner runt ett varv, några frågor från publiken. Och så vill jag att ni på slutet där funderar på, är det någon affärsidé, någon sån här kompletterande näringsverksamhet som ni ser skulle vara spännande att titta på om den skulle funka i sociala företag? Eller också så säger ni något helt annat, för det är ju så det är här i världen. Men om ni, om ni vill och inte tänka ut det, så gör det. Då börjar vi där bortifrån. Gunnel. Okej, Gunnel Lopplund heter jag då och jobbar på Companion Norrbotten med affärsrådgivning för bland annat sociala företag. Precis, jag måste prata i mycket. Just det. Hörde ni nu vad jag sa, eller måste jag presentera mig på nytt? Nej. Ni hör det. Jo, och jag tror absolut att det finns möjligheter till det här. För jag tror det finns en mängd arbetsuppgifter som inte blir utförda i vårt samhälle. Både i privat sektor och i offentlig sektor. Så jag tror absolut att det går att vaska fram en massa nya affärsmöjligheter bara vi sätter oss till bords och börjar diskutera med varandra. Kerstin Sipora heter jag. Jag jobbar inte åt Övertorneå kommun, men jobbar i Övertorneå kommun. Okej. Okay. Jag är rådgivare åt Almi Entreprenörscentrum. Träffar personer som har funderingar på att starta företag i Övertorneå alltså. Och jag tror absolut att det ligger väldigt mycket i det ni har sagt, under förutsättning att det finns entreprenörer. Förutom en bra affärsidé så måste man också ha en entreprenör, en eldsjäl som startar upp det hela. Då hoppar vi dig nu, Britt, och så går vi tillbaka sen. Ja, Tommy Lysbrunn, kommunalråd i Gällivare då, där det är riktigt helt på marknaden. Jag håller också med de här föregående damerna här. Det som är viktigt är att man har näringslivet med sig. Har vi inte med näringslivet, då blir det problem. Näringsliv, arbetsförmedling, offentlig sektor bör sätta sig ner och ta fram långsiktiga åtgärdspaket och åtgärdsplaner för hur vi ska gå vidare med det här. Och det ska hålla över tid. Det ska inte vara så att staten kommer in och ändrar regelverket så att man får börja från början igen. Utan håll fasta regler, och staten tycker jag också ska vara en del i det här och hjälpa till med. Men jag tror definitivt på att det här kan fungera. Vi vandrar vidare. Då är det du, Håkan. Håkan Yllenpää heter jag, professor på LTU i världens mest spännande ämne, entreprenörskap och innovation. Jag skulle koppla på det Kerstin var inne på, nämligen att utveckling kräver eldsjälar. Pratar vi om sociala företag så pratar vi också om behovet av eldsjälar. Och ibland så tycker jag att vi kategoriserar lite för mycket. Nu har vi haft fokus på långtidsarbetslösa. Jag skulle vilja se ett lite bredare spektrum när man pratar om vad kan entreprenörer som finns ute i samhället göra tillsammans med andra? Vad kan vi göra genom att engagera ungdomar istället för att sätta dem och klippa gräs till 50 spänn i timmen? Ge dem utmaningen att, som Kerstin har gjort i Haparanda, prova på att... Och Övertorneå. Att prova på verksamhet som sommarentreprenör. Kan vi få in lite ungdomlig entusiasm i de här företagen? För trots allt så är det så här att utveckling kräver folk som brinner. Och om vi tittar på forskningen om entreprenörskap så är det tyvärr så att sådana som blir företagare av defensiva motiv, till exempel risken för arbetslöshet, har en långt sämre överlevnadsgrad än sådana som startar företag av passion. Därför gäller det att hitta de där passionerade människorna, inte göra ett arbetslöshetsprojekt bara.
universitet. Och det är jag som alltså har skrivit den här rapporten på uppdrag som Ragnar Andersson nämnde om, på uppdrag av Tillväxtverket. Och i den rapporten så är det fokus på det jag valde att kalla för anknytande verksamheter. Både tillverkningsverksamheter och serviceverksamheter. Men jag ser ju en direkt förlängning av det här också vikten av att gå vidare för att bygga attraktiva samhällen som har varit uppe tidigare. Grete tog till exempel upp den här frågan. För att mota den här hotbilden, alltså med fly in och fly out. Där scenariot sa som det finns gott om förebilder att det kan bli verklighet. Jag är inne också på samma linje här kring det här med betydelsen av eldsjälar. Det är nyckelpersonerna, alltså de här sociala entreprenörerna. Då tror jag att för att de ska blomma ut så tror jag att man får vara lite försiktig att försöka fösa in dem i ganska fyrkantiga boxar. Utan de måste känna en möjlighet till kreativitet. Jag vill också lyfta fram en målgrupp som man kanske inte tänker på i första hand för att få igång sådana här processer. Det är alltså nyblivna pensionärer som har varit engagerade i föreningsliv av olika slag. Där kan det finnas personer som kanske inte själva kan göra grovarbetet. Men de kan vara liksom där, de som tänder andra personer till att komma igång. Och jag tror att i de här kommunerna nu som står inför stora utmaningar kring gruvverksamheten, att här finns det kanske speciellt goda förutsättningar att få igång åtskilliga sådana här verksamheter. Vi hörde tidigare här lite grann en provkarta på vad man kan syssla med. Man kan titta på förebilder runt om i världen. Men det är viktigt också att utgå från de lokala förutsättningarna. Och som sagt, släppa loss kreativiteten. Tack, Jonas. Ja, Jonas Lundsson heter jag och jag representerar ett väldigt ungt företag som heter Northland Resources. Och bara till för något år sedan så skulle jag nog vilja kategorisera oss som ett väldigt litet entreprenörsdrivet företag. För att nu håller vi på att bygga färdigt det som är grusatsningen i Kaunisvaara. Men när vi väl satte igång och vi har ju faktiskt den tidigare medarbetaren här, Grete Solberg Stolz. Jag tror inte vi var mer än 10-20 anställda när vi satte igång. Och med utmaningen av att kan vi bygga en helt ny gruva på en plats där ingen egentligen hade förväntat sig att det ska gå. Och jag tror att det här perspektivförskjutningen, alltså det som tidigare har nämnts, detta med att kan vi bara få detta med socialt företagande att utgå från annat än målgruppen för vilka det är som ska göra det, så tror jag vi kan ta oss en bra bit att få det att hända. Därför att varje samhälle har sina utmaningar. Pajala är ju en oerhört attraktiv kommun. Vi märker det bara på hur många där som vill slå sig ner och bosätta sig. Det finns 82 stycken bebodda byar på ett befolkningsunderlag på 6300 någonting invånare på en yta större än Blekinge. Det finns 2 stycken företag eller föreningar som jag direkt tänker på. Den ena är Kaunisvaara Folkets Husförening, som är den förening som har stått för den största representationen. Alltså i detta att få riktigt vällagad lax till alla som har kommit och besökt gruvområdet. Från kronprinsessan och prins Daniel till alla de som har kommit från ABF-föreningen och annat. Det är ett exempel på nyligen pensionerade kvinnor som tar tag i det som är social utveckling i deras hembygd. Ett annat exempel på, det var det samma tema därför att jag knappt hämtat andan än, men det är ju Vasikkavuoma, som är en ekonomisk förening eller en förening som håller den gamla slottenmyren vid liv. Det har vi använt som vår plats där vi vill visa det genuina historiska tornedalen. Och
det är också, tror jag, en förening som har alla möjligheter att kunna utveckla sig till att bli annat än bara en förening för att hålla en slottenmiljö öppen. Jag stannar där. Och nu tappade jag ditt namn. Jan Olof från ESF-rådet. Yes, jag heter Jan Olof Anders och ersätter Lars-Erik Sjöblom som är regionchef för Svenska ESF-rådet för Norrland här idag. Vår socialfonden, som sagt, är ju då en av de stora finansiärerna på den här sidan när det gäller socialt företagande, och det är ju övrigt vad socialfonden kan bidra med är ju kompetensutvecklingsprojekt och metodutveckling framför allt. Och det här är ju en bransch som behöver testa på mycket, mycket nya idéer, så att det är ju ett utmärkt forum för socialfonden att finnas i. Socialfonden är ju också unik på det sättet att vi jobbar, eller har pengar som går dels till målgruppen som är absolut längst från arbetsmarknaden, långtidsarbetslösa, långtidssjukskrivna, personer med funktionsnedsättningar, men även möjligheten att bidra till projekt som stärker personer när man väl har etablerat sig på arbetsmarknaden, till befintliga sysselsatta helt enkelt. Så att den kombinationen, och den kommer säkerligen framöver också att finnas möjlighet till i programperioder. För att det här är ju något som kommer jobbas med många, många år framöver, och det tar tid att förändra. Så att socialfonden kommer att vara en naturlig part i de här sammanhangen. Och vi kommer att fortsätta att komma in på det. Vi tar diskussion. Tack. Då har vi Britt och Grete kvar. Om ni har några reflektioner utifrån de frågeställningar som finns på bordet. Vi börjar med Britt. Se på klockan. Ja, du börjar. Jag håller helt och fullt med. Det krävs människor som brinner. Och det krävs entreprenörskap för att kunna vara en som levererar in någon annan utifrån behov vi har. Jag kan ta ett litet exempel som vi handlar om gruvor, men det handlar om skogsnäring. Där vi är inne i en spännande fas nu. Där ett antal skogsägare gjorde en kravspecifikation utifrån vilket krav och vilka förväntningar man hade på oss som socialt företag. Om vi skulle liksom hitta varandra där. Så det var steg ett. Få en definition. Steg två, det blev att vi åkte hem på kammaren och funderade. Har vi människor som kan leverera denna kvalitet? Och då får vi fram till ja, det har vi. Och framförallt så gällde det bland våra utrikesfödda. Så steg tre, det blev en arbetsgrupp bestående av arbetsförmedlingen, skogsägare och kommunen. Där vi sa att nu gör vi det här, och så rekryterade vi folk, och så fick vi hjälp från Spira fyrkanten som är här någonstans. Och nu är det här projektet igång och vi förväntar oss mycket av det. Så det är 6 certifikater som ska börja jobba i skogen, har vi tänkt. Tack, det var ett jättebra exempel på hur man kan göra rent strukturellt. Grete? Ja, det man fastnar för är ju det här med att hitta de här eldsjälarna. För det är ju där jag tror nyckeln ligger. Kan vi få de personerna som blir här, som har berättat så entusiastiskt om det företag de bedriver och som brinner för att kunna lösa de här svåra samhällsproblemen. Hur får vi långtidsarbetslösa av olika slag tillbaka i arbete? Och jag är övertygad att de flesta vill ju bidra till det här. Det tror jag också. De frågeställningar jag fick när vi gick den här första vändan var dels, var hittar man de här entreprenörerna? Det har säkert några av er på podiet idéer om. En idé fick vi redan. Men även ni i publiken, fundera på var hittar man de här entreprenörerna och hur bjuder man in dem i diskussionen och ger förutsättningar att vara med och prata, så att säga. En annan fråga var, vem är det som tar initiativ till den här dialogen? Hur ser man till att den faktiskt kommer till stånd? Ni verkar rörande eniga om att den behövs. Att den,
att man måste göra den. Men vem är det som ser till att den blir av? Och sen funderade jag också på det här med att bygga attraktiva samhällen. Vilka är det som är med och definierar? Vad är ett attraktivt samhälle? Hur ser den dialogen och processen ut? Är det någon i panelen som vill hugga på någon av frågorna? Tommy? Ja, jag kan väl nämna lite grann om det här med attraktiva kommuner som Greta var in på. Utan attraktiva kommuner så kommer vi att ha det väldigt besvärligt att rekrytera folk. Va? Och det första och det största problemet, det här har jag tjatat om i min envishet ända sedan början 2003. Vi har problem med attityder. Och framförallt så har Malmfältskommunerna enorma problem med attityder. Det är den här gruvarbetarmentaliteten som sitter kvar hos den äldre generationen som delvis skrämmer bort folk hos oss. Nu är jag öppen och ärlig, och det här tror jag även fast LKB står bort i ryggen, för de pratar ofta om det. Jag har tagit initiativ och dragit ihop Boliden, det vart jag direkt, Lars-Erik Aro på LKB, det vart jag direkt. Kent Ögren, landstinget, jag direkt, kommunen, det bestämde jag. Skämt åsido. Och polismyndigheten uppe hos oss. Vi ska försöka starta ett attitydprojekt för att förbättra attityderna i våra kommuner. Hur man gör det, den annan femma, det är ett gigantiskt problem, men vi måste lösa det. Jag såg nu till min glädje att det var första gången, tror jag, sedan jag började 2003 som vi hade mer inflyttare än utflyttare. Och vi vet via företagsbolaget i Gällivare, det nystartade, där har vi en av de platserna där det finns garanterat LKL bland 240 småföretagare. Det kan jag gå i god för. Och sen kanske det ligger på politikens uppdrag att ta tag i det här. Jag ska inte säga något mer. Jag var på väg att säga något. Man får lova för mycket, men det, jag tror det är från politiken det måste hända. Men vi ska jobba tillsammans. Man får lova mycket, men man måste stå för det. Nu var det Jonas. Blev det fart på er i panelen här på en gång? Nej, det är klart man studsar till när man hör begreppet gruvarbetande attityd. För det, är ju, det står ju för oss för någonting positivt i Pajala. Och vad tror jag väl i... Ja. Men jag tror att själva beskrivningen av vad det är för attityder som finns i ett samhälle, de bär vi med oss och vi skapar dem. Alltså det är en oerhörd styrka som man har som enskild. Jag vet att numera så har vi jobbat ganska hårt och man får ett skratt ofta när man säger att Pajala kommun har varit i ständig tillväxt med en tillfällig dipp på 55 år. Och det är ju som sant. Jag menar, det är frågan hur man definierar ett samhälle. Jag brukar vara lite rädd för att så fort vi ska prata om våra framtida samhällen så går vi in allt för snabbt och pratar om ungkarlarnas paradis eller om fly in, fly out eller motsvarande. De profetierna är alltid självuppfyllande. Alltså detta med att skildra en plats som attraktiv, det blir lite uppförsbacke när vi först måste börja förklara att vår plats är attraktiv. Bättre att vi som tar det för givet och konstaterar att så är det. Det är bara för få som känner till det. Och jag tror att det som bygger samhällsförändringen, den är viljan att skapa och bygga nytt. Och när det gäller socialt företagande, då tror jag det är viljan att få ens samhälle att leva upp igen som är grunden. Ja, det tror jag har varit fallet när vi pratar om byn Kaunisvaara. Jag vet att det är fallet i alla andra byar som verkligen vill vända på sig. Och i Pajalas fall så har vi ju hanterat inutflyttningen har varit positiv. Vi ska bara göra någonting åt födsel och dödstalet. Och jag mottar förslag väldigt tacksamt. Ja, tack. Jag vill fortsätta på det här med attitydproblem. Egentligen har ju hela Norrland ett problem. Men jag har ju noterat att trots den här negativa attityden som många andra svenskar har mot Norrland, så finns det en ytterligare en intressant grupp som jag skulle vilja lyfta fram, och det är utlänningar som har tagit sig över tröskeln och flyttat hit till norr. Och jag har från annan verksamhet, studier, sett att ofta om det kommer en tysk eller en holländare till exempel till en ort eller en kommun, så står de på barrikaderna och tar initiativ, för de har inte barlast av hur bedrövligt där och hur mycket man har misslyckats och sådär, utan de kommer med fräscha ögon och tar tag i det. Så jag tycker det skulle vara en väldigt spännande mix
att mixa ihop dem med till exempel långtidsarbetslösa. Mm. Jag hör fortfarande att ni har en massa goda idéer, men jag saknar ändå liksom, vem är det som ska göra? Så, bli lite mer konkreta gärna. Nu är du på talarlistan Britt, men vi har först Håkan, Kerstin, Gunnar och sen Britt. Och sen ska vi släppa in Britt. Ja, om jag fortsätter på Dags tema här så finns det, tror jag, ett antal svar på frågan hur hittar man entreprenörer. Svar 1 vänder till dem som redan är entreprenörer. Jag har en god vän uppe i Lannavara som heter Jenny Söderström som förutom att hon driver ett företag också står i klubben och säljer öl till studenterna. Hon har övertalat LTU och startat en högre utbildning. Hon är delaktig i ett byafårfarmeri. Hon leder gympa på kvällen. Jag menar, vad är det om inte socialt entreprenörskap kombinerat med klassiskt entreprenörskap? Och jag tror att det finns fler sådana människor. Ulf var inne på det här med variety. Richard Florida är en sån där kultfigur i sammanhanget som predikar att kreativitet och innovativitet och entreprenörskap, det kommer ur mångfald. Och då är det naturligtvis kvinnor och män. Det är unga och gamla, utlandsfödda och svenska. Där det gäller att mixa ihop en så bra blandning som möjligt för att öka grogrunden för att komma fram med bra idéer och bra tankar. Jag nämnde tidigare ungdomar. Jag tror att vi glömmer ibland ungdomarna. Alla anser att de är så viktiga, men vi glömmer att ta med dem i diskussionen. När vi mäter intresset för entreprenörskap bland våra studenter, så för några år sedan så var det 5-6% som kunde tänka sig att bli som företagare. Idag så pratar vi på 60% som kan tänka sig en karriär som företagare. Men man vill starta tillsammans med andra. Och här tror jag att apparaten har inte riktigt hängt med. Våran stödapparat, våran coaching och så vidare är fortfarande stöd i den gamla starta eget mallen, inte i att starta företag på teambaserade konstellationer. Det är några svar på frågan. Kerstin, var lyftat? Ja, jag vill också göra ett litet inlägg kring det här med att hitta eldsjälar. Jag tror precis som Håkan att det är bra att vända sig till de som redan är entreprenörer, men jag tror det var, jag minns inte vad det du sa, att i föreningar och bland hembygdsföreningar och pensionärer, att det kanske kan finnas någonting, men min erfarenhet är det motsatta. Jag tror att i sådana föreningar så har man en annan målsättning, man vill ofta ha kul. Man är kanske inte beredd att jobba sådär. Det är kul och allt. Ja, men absolut. I Övertorneå så har vi gjort ett spännande test. Vi har nämligen erbjudit en företagarskola till personer som är 50-plussare. Oavsett om de har anställning eller är arbetslösa. Och då gick Övertorneå kommun, som är den absolut största arbetsgivaren, in och sa att okej, ni får vara med utan löneavdrag om ni vill. Så vi hade 14 deltagare med affärsidéer, 50-plussare. Och 10 av dem har faktiskt en kommunal anställning. Och innan den här workshop-serien, företagarskolan, så hade jag individuella intervjuer med var och en. Och av de här var det 2 som klart visade liksom att de hade ett mål att göra någonting gott för världen också. Alltså mycket i linje med precis det här vi pratar om. Så att det jag tror är att de eldsjälar, de kan finnas överallt, men kanske också i respektive företag som har ett behov. Det gäller att bjuda in dem och ge dem en plattform att jobba på. Gunnar? Ja, jag fortsätter där kring det Kerstin tog upp. Det finns ju fler grupper där det finns entreprenörer, och det finns också entreprenörer i de här grupperna av långtidsarbetslösa, men de behöver längre tid på sig för att blomma ut, helt enkelt. Så det finns många grupper av eldsjälar. Men sen, när vi har den där eldsjälen, vad händer i nästa steg? Hur får vi de här affärsmöjligheterna? Hur får vi den här dialogen med er? För att
det är vissa arbetsnivåer, hur svårt det kan vara med ekonomin för dem. Och det är människor som har varit i långtidsarbetslös väldigt länge. Så det kräver lite grann runt omkring. Det kräver stödstrukturer, det kräver bra kompetens hos samledarna. Alla de bitarna måste också falla på plats för att man ska få ett fungerande socialt arbetsintegrerat företag. Och också lite grann kring det här med attraktivt samhälle skulle jag också vilja kommentera. Det finns många delar som ska stämma överens för att det ska vara ett attraktivt samhälle med både bra skola och bra fritid och kultur. Men också att alla människor är delaktiga i samhället. Och där kommer det återigen in det här med sociala arbetsintegrerade företag. Det är en del av ett attraktivt samhälle. Och Companion vill gärna sitta till bords tillsammans med Nordland, LKAB, den offentliga sektorn och diskutera vad finns det för affärsmöjligheter som vi kan se där de sociala arbetsintegrerade företagen kan komma in. Jag vet Jonas att Navet i Pajala har ett tvättavtal till exempel med PEA tror jag, eller om det är med. Men det är en sån där praktisk, ett gott exempel på ett affärsavtal mellan ett socialt arbetsintegrerat företag och en industri. Nu Britt, och sen ser jag att Jonas och Ulf har viftat, men vi ska se om det är någon i publiken som vill ställa någon fråga emellan. Gunnar, nu ska jag vara tvärsöver. Det finns pengar. Det gör det. Det finns pengar på Arbetsförmedling, det finns projektmedel, det finns på många ställen och det krävs goda idéer. Men du frågar, vem är ansvarig? Ja, vem gör något? Vet du vad jag tycker? Jag tycker att det är politiken i respektive kommun. För de känner sina fattigmänniskor. Tommy här, han vet vilka som är entreprenör, han vet vilka som har en social dimension. Så att vill man så kan man inbjuda dem och skapa strukturer för socialt företag. Då är LKAB med på banan och Boliden som inte är här. Så finns förutsättningar. Så det tycker jag, kommunen. För det var mest att vinna på att gå från försörjningsstöd till egen försörjning. Tommy får en kort replik. Ja. Ja, tack för den bollen. Den tar jag gärna emot. Det jag funderar på, alla kommuner har ju mest troligt, jag är inte säker på, men jag tror alla har en utvecklingsenhet eller en näringslivsenhet på kommunen som jobbar med näringslivsfrågor. Men det gäller att sätta upp det här med socialföretagen på dagordningen för den personalen och säga åt dem att det här är en viktig del, lika viktig del som löper näringslivet. Och sen du var inne på att man sätter sig ner med respektive parter och tar med, glöm inte bort näringslivet, man tar med även småföretagen, inte bara de här drakarna. Då tror jag det, och jag kan ju nämna en kortis här, vad som, alltså det måste finnas möjligheter till att hitta hur mycket jobb som helst i ett av våra kommuner. Vi ska flytta, 1300 lägenheter ska ersättas från Malmö, 600 småhus, 74 000 kvadratmeter kommunala fastigheter, 11 000 kvadratmeter industri och 6 000 övriga lokaler kvadratmeter. Under 20 års tid fram till 2032 så behöver vi finnas jobb där någonstans. Kort replik till en politiker ska man väl inte säga. Men jättebra. Har du hittat någon som vill ställa en fråga där borta? Ja? Mikrofonen igång. Ronny Karlsson jobbar på Companion. Jag är från Tornedalen så att den här pratar jätteintressant, men det är intressantare att göra saker. Så att, jag skulle vilja fråga LKAB, Gällivare kommun och sen kan jag själv ställa frågan till företagsbolaget i Gällivare. Skulle vi kunna sätta oss kring ett bord i Gällivare och prata? För på fredag ska jag träffa en företagare, en gammal entreprenör där som jobbar just med socialt företagande. Skulle jag kunna hälsa honom att det finns ett tryck, det finns en vilja att stötta honom att gå vidare i det här med att skapa ett socialt arbetsintegrerande företag. Och testa en sån här modell med en panel, rådgivningsgrupp som stöttar bildandet av nya. Nu är det ju så himla bra när ni är där. Så. Tack. Ja, det var en konkret fråga. Jag kan svara för Gällivare Sten. Nu bestämmer jag inte över näringslivet om jag nu råkar bestämma över något annat. Men ta kontakt med dem. De har två flickor som är tjänster i princip varenda dag. Och de är positiva. De kör även branschråd. Där våra politiker träffas ibland på fredag med olika branscher. Men ta kontakt med Mia Edin och så hälsar jag från Tommy Nyström.
Kommer du Tommy som kommun till mötet? Det är väl branschråd för att jobba det här tillsammans? Ja, låt mig titta på almanackan först. Vad bra. Är jag ledig så kommer jag. Vi har en fråga här framme. Lyfta igen.